Per Åslund avgör på straff. Berätta hur det gick till. Ja, jag vet inte. Jag kom in och tänkte jag skulle skjuta, men jag tyckte han ryckte till lite så jag drar en sidled och köpte han. Var det ditt specialgubbhörn eller? Nej, det var inte min specialstraff. Men det var skönt att jag gick in. Vad säger du om matchen? Ja, jag tycker det är en bra krigarinsats och starkt att vi kommer tillbaka så är det tredje och avgör på straffar. Det känns som det var Färjestads match i stora stycken. Tycker du också det? Ja, jag tycker vi är en bra match. Bra anfallsspel, mycket snurr i hörnorna och jag tycker vi är en bra match. Kort omladdning nu då, match imorgon igen. Bussen går 8:30 imorgon bitti. Känns ni inför returen? Ja, det ska bara bli roligt. Bara hem och ladda om och äta och sova och så kör vi imorgon igen. Lycka till! Tack!